Vi är i Lappeenrantti, han tipi. Vi är på gränsen mellan Gällivare och Kiruna. Vi ska till Gällivare då. Här är det vackert. Hejdå Kiruna. Tjabba, vi är hos coachföraren Johnny. Och Edvin håller på att baka chokladbollar. Vad nu heter. Hur går det Edvin? Det går bra. Ja, men du ska jag behöver din hjälp. Behöver jag din hjälp? Vad ska jag göra då? Eller över kakor. Ja, men det kan jag göra sen. Så berätta lite, vad innehåller de här chokladbollarna? Dadlar, mixade nötter, salt, lite salt, mandelspån och kakao. Ja. Och olja. Och de smakar inte dadlar. Nej. De smakar chokladbollar. Ja. Du är en mästerkock. Jo. Så Johnny, säg hej till kameran. Hej, kameran. Vad tycker du om Edins bakkonst här? Jag tycker det verkar spännande faktiskt. Ja. Och kakao, det är ju chokladbollar med betoning på choklad, ska man säga. Ja. Jag är lite skeptisk själv, men det ja, blir säkert jättegott. Alla är rätt skeptiska, men de är rätt goda. Ja, jag hoppas det. Ja. Fast man kanske inte behöver äta om man inte... Nej, vi skulle behöva lite mjöl. Jaha. Det var mjöl också. Ja, men det var allt för denna gång. Hej svejs. Kakao i alla fall. Jaha, kakao, ja. Hejsan svejsan, detta är Jesper som talar och vi är lite utanför Porjus ute igår. Vi ska till ett flygplan som kraschade för typ 50-60 år sedan under andra världskriget. Ja, vi berättar om det sen. Hej svejs! Tjo, det här Jesper igen. Det är väldigt fina miljöer här. Och här är det massa hjortron som växer. Blommor. Blommor. Okej. Okay. Inte hjortron då? Ja, men ja, det blir hjortron. Som jag säger, massa hjortron. Det är väldigt speciella miljöer här i Porjus. Ja, vi väntar tills vi kommer till det här kraschade flygplanet. Buss och kam på er. Hälsningar Jesper. Så, nu är vi vid ett flygplan. Jag tror inte det går att flyga direkt, men ja, flygdelar här och där. Shit. Tjabba, vi är i en fotostudie i Porjus. Elin är lite som en modell här. Nice. Det ser bra ut. Då kan vi köra igång. Ja, nu ska jag också vara en av modellerna. Love ya. Tjabba, det här är Jesper och vi är i Kerstins Bo Torp. Och det är riktigt fint här. Vi ska käka nu. Ja. Här är lite... Det är väldigt hemmatrevligt här kan man ju säga. Och här har vi husvärdarna här. Och här har vi Elin. Så Elin, vad har du att säga om maten här? Ska det bli spännande att äta?
Känner mig som en kung. Ja. Eller drottning. Nej, som en kung. Okej, okej, då känner jag mig som drottning. Så hur mår Bo och Kerstin då? Jo tack, vi mår alldeles utmärkt. Tycker det var spännande att få det här besöket. Ja, ja precis. Ja, då säger vi så. Love you.